Ett av de mest populära pusselspelen är onekligen Puyo Puyo, som först släpptes sent 1991 av den japanska utvecklaren Compile. Men bara i Japan. Här i väst är det lite svårt att förstå hur stort Puyo har varit och fortfarande är borta i Japan. Serien har sett otaliga uppföljare i ungefär lika bred spridning som Tetris. Men väldigt lite har letat sig bort hit. Någonting som bara är en fotnot för de flesta här har just sålt multum och blivit ett stort varumärke. Redan på 90-talet sändes Puyo-turnering på japansk tv. Förstå den. Men varför? Varför är spelet så vansinnigt populärt där och så bagatellartat här? Madomo Monogatari var ett Japan-exklusivt grottkravlarspel utvecklat för MSX2-datorerna och sedan portat till andra system, bland annat Segas. Spelet följer Arl som ska ta sig igenom Satans torn. På vägen möter hon olika figurer, däribland de små geléklumparna som ropar Puyo! Det här spelen är väl mest en relik av sin tid, hopplöst otillgängligt för oss då det inte letar sig utanför Japan och i allmänt är svårt att spela och förstå alls om man inte kan läsa språket. Egentligen är det inte mer än en historisk utgångspunkt och lite utav en förklaring. För såklart var Puyo Puyo, som släpptes kort efteråt, en spin-off av Madomo Monogatari. Flera figurer från Puyo härstammar härifrån och ger lite mer kontext i vilka det är, mer att det bara är färgerna filurer som utmanar på pusselduell. I Puyo Puyo agerar de små färgade Puyo-klumparna spelpjäser. Om 4 eller fler i samma färg vidrör varandra försvinner det. Men till skillnad från andra spel är tanken här att sätta ihop kedjor av klumpar så att kedjereaktioner skapas som parar ihop flera i följd. Initiellt var det tänkt att spelaren gjorde det här i ett vakuum tills Puyos stora dragning infördes. Spelarna fick möjlighet att utmana varandra i spelet. Här blev det så mycket viktigare att skapa de där stora kedjorna. Då lyckades sådana föra över skräp till motståndare. Flerspelarläget är vad som höjde Puyo i arkadhallarna. Då möjligheten att tävla gjorde spelet mer attraktivt än andra spel för återkommande kunder. Det här medförde att enspelarläget i Puyo fokuserar stort på att besegra datorgenererade spelare, vilket gör Puyo till ett lite mer hektiskt pusselspel. Det fokuserar mycket mer på att planera och tänka långt i förväg än att para upp former eller metodiskt göra rent hus. Det gäller att vara snabb så att inte motståndare tar överhanden. Det är lätt att se hur Puyo var ett lite klurigt spel att föra till västvärlden. Det var baserat på en annan spelserie som inte lät sig hit. Det var tveksamt om spelet skulle bli någon världssuccé i arkadhallarna när folk antagligen hellre spelade Street Fighter 2 och ser ni allmänt väldigt typiskt japansk i sin lite främmande anime-inramning. Det går ju så hårt att ett av spelen mer eller mindre agerar som det obligatoriska strandavsnittet, vilket är en ganska trött kliché i animerade japanska tv-serier. Det går ganska lätt att utläsa på just inflytande här i väst, på reaktionerna till en av höjdpunkterna i fjolårets Sonic Mania. Jag tänkte direkt att det var jättekul att man fick spela Puyo Puyo helt från ingenstans, men insåg snabbt att en stor andel här såg en återkomst för det bortglömda kultspelet Dr. Robotniks Mean Bean Machine. Tidiga försök att lokalisera Puyo resulterade i totala ommålningar av spelet, med figurer som var mer välkända i väst och kunde agera säljargument. Sega använde Sonic och Nintendo använde Kirby. Den mest sassiga Kirby någonsin, totalt vårdslös. Quirks försökte måla Alexei Pajitno som skapare av någon okänd anledning. Candy Crisis fanns, och Backdrop var Disneys försök att dra in det med Lejonkungen. Som ni kanske förstår så att det ingen av det här någon större intryck. Mer än möjligtvis Mean Bean Machine, som oftast längs med i Segas 3 miljarder Sonic-samlingar. Och därav gör sig mer påmint om att det en gång har funnits, istället för att skapa nytt engagemang.
I och med HAL-rebooten som införde nya karaktärer och tonade ner de japanska elementen måttligt försökte Sega, som numera ägde varumärket, föra spelserien till väst utan krusiduller. Det var väl halvlyckat. Därefter höll det sig mer eller mindre undan. Men så en dag släpptes Puyo Puyo Tetris, 3 år efter Japan visserligen, men det kom hit. Troligt var Tetris som dragplåster vad som krävdes för att motivera oss västerlänningar att köpa mer än 1 miljon exemplar. Kan ju också vara för att man fick 2 pusselspel i ett. Och Switch behöver verkligen fler pusselspel, så där finns det ju onekligen en torka. Trots att många av Puyo-spelen är på japanska är det ändå väldigt universellt lättbegripliga spel. Utanför menyerna. Så även om vi inte sett de flesta spelen släppas här är det fortfarande fullt spelbara om du lyckas få tag på dem. Det är svårt att helt förstå för Puyo, trots motgångar, ändå satt ett större intryck här i väst än andra spel som säger Magical Drop, som också varit populära kompetitiva pusselspel i Japan. Hänger det helt på min Mean Machine? Det måste vara Kirby. Lugna ner dig. Alexa Pitton ska börja på Puyo The Quirks, lyssna på japansk propaganda.